Klart. Ett. Två. Kör. Kommer iväg då i kvällens nedlopp. Mycket snabb ut från springspår. Nummer 7 Toppmodell som dyker till ledningen. Följt av 3 Carolus Kulling. Invändigt sedan nummer 2 Felix Hammering. Vi har som fjärde nummer 5 Butterfly Gally. Som femte placerad i tredje invändigt finns nummer 4 Masana Mackay. Mitt i den första kurvan med nummer 7 Toppmodell i ledningen på utsidan 3 Carolus Kulling. Som tredje följer nummer 2 Felix Hammering, som fjärde nummer 4 Masana Mackay. Nummer 7 Toppmodell i ledningen upp till 500 meter som passeras på 15,6. Tittar vi längre ner i fältet så har vi som femte placerat på innerspår nummer 10 Speedy Favorit. Fram först i andra spår, långt ner i kön, favoriten nummer 8 Backebergas Bosse. Har med sig i rygg som två i andra spår nummer 12 Euroaccess. Sedan följer som tredje häst i andra spår nummer 9 Gambrinus Degato. En klar ledning med 1200 meter kvar för nummer 7 Toppmodell och Peter Untersteiner som är på väg upp för att passera 1000 meter. Varvet på kilometertiden 16,3. Galopp i ledningen 7 Toppmodell. Flemming Jensen är då först i andra spår och på väg att över ledningen ut på slutrundan med nummer 8 Backebergas Bosse. Galopp i kön för 11 Bushcraft. I ledningen med 900 meter. Diskvalificerad nummer 7 Toppmodell Peter Untersteiner. Diskvalificerad nummer 11 Bushcraft Thomas Urberg. Nummer 8 Backebergas Bosse leder när var de ut på den sista bortre följd av nummer 3 Carolus Kuling. Först i andra spår nummer 12 Euroaccess, tredje invändigt 2 Felix Hammering. Som två i andra spår nu nummer 4 Masana Mackay. 1500 gick på 16,9 och när vi strax har dem in i slutsvängen så har vi en rent överlägsen ledning för favoriten 8 Backebergas Bosse. Nummer 4 Masana Mackay försöker att förbättra sig. Närmar sig också, kommer fram snett utvändigt den ledande favoriten. Den var mindre än 400 meter kvar. 8 Backebergas Bosse ledare kommer nummer 4 Masana Mackay upp på utsidan. Dessa två har en stor lucka till de övriga i spåren. Provar 10 Speedy favorit. Vid upploppets början har vi invändigt nummer 8 Backebergas Bosse med nummer 4 Masana Mackay på utsidan. Backebergas Bosse har alltjämt grepp. Masana Mackay försöker att gå i närkamp utvändigt. Mindre än 100 meter kvar och helt öppet. De är sida vid sida. Skräll eller favorit. Vi har ett målfoto på gång. Målfoto! Flemming Jensen från Danmark och Backebergas Bosse, inte ett namn man stöter på varje dag, visar sig vara bäst i loppet 9 efter en rivig upploppsduell mot Masana Mackay och Stefan Sörfqvist. Gratulerar! Jag tackar. När man såg att Stefan körde mycket på sin rundsvängen och du sitter så här stilla som du brukar, tänker man, men då sticker Flemming iväg med några längder. Men så här blev det inte. Kände du att du vann? Nej, det var Stefan som sa att du vann, så det har jag faktiskt inte helt koll på, men nej, jag blev egentligen lite förvånad. Jag trodde också att han skulle stikke lite på upploppet, men han har inte startat så mycket och jag tycker väl inte att jag skulle dra tyserna på honom. Och, så tror jag faktiskt att han har vunnit med en halv längd, men han blev lite bekvämt och gick väl inte på full upp till mål. Tänk om du hade förlorat, bara för du inte drog tyserna. Hade du blivit arg på dig själv då? Nej, det har väl inte varit första gången, men det är klart att det var min bästa chans i kväll och hästen gick ett fint lopp. Han är 6 år gammal, man har inte gjort så många starter. Vad är det som har varit problemet och hur hittar man nyckeln till dem? Jamen, jag vet inte vad det har varit bekymret. Vi har kun tränat med honom och ridtränat honom och det är väl egentligen i princip det 4:e eller 5:e gång han är i vagn hos oss. Ja, sidste gång han skulle starte, eller första gång han skulle starte, tyckte han varmt så bra så vi kunde plukke skoene bort. Og det er kanskje det, der har, ligesom har gjort, at han bøjer og tænde til. Du var favorit i V65-4 med Speedy Prince. Hvad tykker du om hans indsats?
Jag tycker han gjorde en riktigt fin insats. Han tappade ju lite från start och kom till att sitta utvändigt och gick i principet ett kanonlopp ganska enkelt. Strax är det Åby stora pris, eller 3 veckor kvar. När får vi se dina topphästar Matilde Tröjvård och Local Conch starta? Ja, nu är det planerat att vi har ju derby helge i den här helgen. Matilde går ut på lördag i København och Local Conch går ut på söndag i København. Så får vi ju se därefter. Tror att de någon på startlinjen den 17 september i Åby stora pris 2011? Det vet man ju aldrig. Det beror väl lite på hur det går i loppen här i helgen. Och så får vi ju ta det upp därefter. Okej. Grattis till detta och ta det försiktigt hem. Tack. Flemming Jensen vinner med nummer 8, Backebergas Bosse.